Okej, hej på er. Gud vad han är på. Nu är det tyvärr så att all of this gorgeousness får inte plats helt och hållet. För att kameran liksom står längst bakom väggen och jag bara... Oh. Jag känner i alla fall att dagen till ära så vill jag turn a look. Och berätta för er att det är nämligen så att jag... Så där är så sjukt. Jag ska vara med i Melodifestivalen 2022. Och... ja... Det var det sagt. Jag vet inte hur mycket liksom, ni vet om det här, men det här gick ut liksom, i press och sånt i morse, tror jag. Men jag kände att jag ville sätta mig ner här med er också och säga hej och bara meddela er om de här sjuka nyheterna. Jag tänker att jag ska liksom dra en liten, alltså den här videon är bara så att jag vill bara ta in det här. Alltså snälla, jag kan knappt ta in det själv. Jag har aldrig sett bättre ut i mitt liv. Hej! Men så är det i alla fall. Tone Sekelius, Melodifestivalen 2022. Alltså hur kul! Jag tänker att jag ska snacka lite grann om själva låten och typ så här resan hit och allt möjligt sånt. Och vi måste tillbaka hela vägen till 2017. För det var då den här låten som jag ska då sjunga i Melodifestivalen skrevs. Jag skrev den tillsammans med Anders Wrethov. Och vi sökte med den då också, men den kom inte med då. Och tror jag sökte året efter också. Och sen så liksom la jag det på paus ett tag. Och sen i år så blev jag kontaktad av Mello och bara hej, vill du fortfarande vara med? Och jag sa ja, jättegärna. Nu åker vi. Så la jag liksom nya vocals på den här låten för att de ville höra hur det låter idag. Och skickade in den och sen väntade jag typ en månad till. Sen fick jag ett samtal och bara hej, vad säger du om jag säger att du ska vara med i Melodifestivalen 2022? Jag bara oh my god, my god, my god. Så jag var med så här. Jag kunde personligen liksom inte tro på det och jag var bara liksom lite shocked över hela situationen. Och det skulle jag nog säga att jag fortfarande... är. Jag, alltså repetitionerna och sånt kommer dra igång typ i januari och det är väl typ då allt kommer landa när vi liksom börjar sätta igång med allting och kommer igång med liksom, ja men, the scenery och med repetitioner och allt möjligt sånt. Men den här låten är verkligen någonting som jag, alltså så här, jag har skrivit en hel del låtar som jag inte har släppt för att jag har bara liksom inte riktigt känt mig... alltså helt och hållet redo, I guess. Och de låtarna som jag har skrivit, alltså många av dem har liksom... men tröttnat på, vuxit ifrån, känt att jag kan göra bättre och allt sånt där. Men den här låten är liksom en av de få som verkligen bara har fastnat och bara inte känns outdated. Tvärtom faktiskt, alltså texten känns liksom mer relevant än någonsin och jag är bara så glad att det är just den här låten som kom med. Och jag är så taggad på att dela med mig av allt det här på scenen och sånt. Alltså, jag vet ingenting än om vilken deltagning jag ska vara med i. Någonting egentligen. Men vi har precis haft vårt första möte om min vision på scenen. Vad ser jag framför mig? Vad vill jag göra? Och så vidare. Vi håller på att snacka med designers nu och försöker få till... Jag har en ganska tydlig vision skulle jag säga om... alltså när det kommer till både kläder och... scenery och allt möjligt sånt. Och nu jobbar vi då på att få ihop det här. Och förhoppningsvis så kommer det här till liv. Men jag... alltså jag är så... jag var så glad. Tillbaka till liksom låten. Alltså det här... den betyder väldigt mycket för mig. Och det är en av de få låtarna som jag skrev texten väldigt snabbt på. Alltså oftast brukar jag liksom skriva texten ihop med producenten. Men här var det så att alltså allt bara flöt på jätte liksom bra. Och jag och Anders började skriva på den tillsammans. Sen så satt han sig ner och liksom började så jobba klart på produktionen. Alltså själva musiken i låten. Och jag gick in i ett sidorum i hans studio. Kom tillbaka efter typ en timme. Och då var liksom det mesta av texten... på plats. För att det bara flöt på så bra och det bara kändes så, det kom verkligen så himla mycket från, alltså från hjärtat typ, och det bara, ja, jag vet inte, den här låten är verkligen, den står mig så varmt om hjärtat och jag hoppas verkligen att jag kan liksom förmedla den känslan till er när allt väl sätter igång och börjar sändas i, ja men i vår, februari brukar det väl börja. Sen vet jag inte som sagt vilken deltagning jag är i, men I'm excited, yes I am. Och jag skulle vilja säga att så här, det man kan förvänta sig av typ själva framträdandet är väl egentligen att alltså, det kommer vara ganska mäktigt men väldigt organiskt och inte så här jättepampigt slagermello utan mer bara mäktigt fast natural, if that makes sense. Och blir lite slagen i käften av reality och allt möjligt sånt här. Jag var så...
Så taggad på att visa er allt det här. Jag hoppas att ni hänger på hela den här resan och att ni röstar på mig sen allt väl med sändas. Så. Jag är jättenervös, jag är 100%, jag är shitting my pants. Men den exalterade sidan av mig och liksom taggan, säger man så. Jag känner mig taggad. Alltså taggen, va, snälla. Målmedvetenheten och allt sånt här, den väger mycket mer än nervositeten. Och sen så vet jag inte om det kommer flippa sen när jag ställer mig på sin första gång och bara hello. Jag känner mig bara väldigt så här inställd på mitt mål. Och jag övar mycket. Jag känner mig bara så här dedikerad och redo. Och det känns skönt att den här låten kommer nu och inte för 4 år sedan. För jag känner mig stadigare, stabilare. Jag känner mig mer vuxen och mer liksom redo för att, ja, men typ förverkliga min vision på ett sätt som, på bästa sätt helt enkelt. Idén jag hade 2017 om hur scenen som skulle se ut var väldigt annorlunda till hur, alltså hur det är idag. För att då var det, då lutade det mer åt det lite mer pompösa mello boom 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 vibe. Boom boom boom. Ser ni min röv? Jag tror inte det. Jag vet inte vad mer jag ska säga egentligen. Jag vill bara säga att jag är skittankad för det här. Och jag är så glad och stolt över mig själv att att jag gör det här. Ja, nu, ja, jantelag. Fuck you. Jag känner mig jätteglad för att jag också får representera mitt community och transpersoner. Och jag är tydligen den första transpersonen som är med och tävlar i Mello. Jag är jätteglad att jag liksom kan ta den här plattformen och represent. Och jag lär ju prata om det här en hel del. Och det, ni vet ju, det är en hjärtefråga för mig. Och jag är bara så glad att jag kan nå ut även på den här plattformen och normalisera och bara liksom vara jag. Alltså det är liksom inte, det är inte mer än så. Jag hoppas att ni känner er taggade på att hänga på allt det här. Och och så. Jag är så himla upp och ner med mina känslor kring allt det här. För att jag, alltså nu känner jag mig bara så här skittaggad. Och jag kan liksom inte sluta le typ. Medan jag satt på ett möte, vårt första möte med liksom så här, det var projektledare, ljuspersoner, ja men, så här, folk som bara ville få liksom min vision och förstå vad det är vi ska göra på scen och så vidare. Så de kan så här gå och jobba vidare på det. Och där, från ingenstans på det mötet, så började jag gråta. För att jag började prata om låten. Och jag bara så här, jag vet inte, det var bara så mycket känslor. För att den här låten har som sagt följt med så himla länge utan att jag har typ tröttnat på den eller börjat skriva om den eller någonting. Den bara är så bra. Och jag hoppas verkligen att ni kommer känna detsamma. For now, så för det var allt. Jag ville bara hoppa in här, helt fabulous, och meddela det här för att ni kanske har sett lite artiklar och sånt under dagen. Och jag ville bara att det skulle komma från mig också. Kanske lite mer maxat än vad det behöver vara. Men hej, jag ska med Mello 2022. Nu kör vi. Det var nog allt för mig för idag. Mer om det här längre fram. Men nu vet ni. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Vi syns igen i nästa. Glöm inte bort att trycka på prenumerera och lämna kommentar om du känner dig taggad på allt det här. Puss och kram, stay flawless.